Jag hatar väldigt mycket i den här världen. Den är skev. Det är därför jag måste se ut så här, för att jag måste representera det skeva i vår värld. Det tar så mycket kraft och energi från mig att allting är åt helvete. Jag vaknar upp varje dag och bara, vart är världen på väg egentligen? Nu sätter jag mig och tar upp min fjärko. Det är bara skit. Det är bara skit. Och det tar musten ur mig. Jag vill leva. Men det får jag inte. För allt är så skit hela tiden. Och alla knarkar så mycket. Herregud. Sluta knarka allihopa. Sluta. Vet ni var det där knarket kommer ifrån egentligen? Det kommer från massa hemska platser. Man gör knark och man stampar knarket så här. I Bolivia står man och stampar. Och häller på massa skit. Cement och jag vet inte vad. Vanish blandar man det med sen. Så det ska se vitt och gott ut. Och så knarkar allihopa. Hej, hej. Världen är skit, men det skiter jag i för jag knarkar så mycket. Fan, ta ert jävla ansvar, för fan. Världen blir ju inte mindre skit av att ni knarkar. Han lam jag är med den här trumman. Men det här är mer än så här kan jag inte leva. För världen är så skit. Då blir det inte mer än så här. Vad ska jag göra? Då står man här och... Daniel Ortega i Nicaragua. Jävla skitgubbe liksom. Fan ta honom. Vem fan är han liksom? Så slår man på honom. Bara, vem fan är du liksom? Jag gillar inte dig. Jag mår skit nu för jag behöver titta på dig. Varför finns du? Och alla som vet så mycket. Varför gör de ingenting? De vet ju så mycket. De säger att jag vet så mycket. Jag vet allt om livet. Jag är djup. Ja, men fan liksom. Ska jag behöva göra allt? Ska jag behöva titta på alla nyhetskanaler och hänga med? Och de vet så mycket. Men de vet ju inte om Daniel Ortega och Burkina Faso och Centralafrikanska republiken. Fan heter den huvudstaden nu? Bangui. Just det. Det kan jag. Men fan, jag vill leva lite också. Det känns lite tungt att bära allt liksom. Jag vill också vara ett geni liksom. Bishkek. Hallå! Jag såg Bishkek för helvete. 2010. Revolution nästan, för fan. Men det är ingen som bryr sig om det. Jag är skitsamma. Jag hatar knark. Det var där jag ville. Det var dit jag ville. Och nu ska jag spela en låt för alla som partyknarkar ihjäl den här världen. Så jävla mycket partyknark. Och det är jävligt mycket annat knark också, ska jag berätta. Och jag var kär i en tjej en gång. Jävligt kär var jag. Men hon ville inte vara med mig. Hon ville vara med någon jävla djup jävel som knarkar hela tiden. Det är sant. Rökte gjorde han som fan gjorde han. Och läste Rimbaud. Men fan är det liksom? Vad har han gjort för Nicaragua liksom? Inte ett skit.
Det här är Johan. Han hatar också knark. Hampus? Vad fan är du? Ja, det är bra. Kom nu. Den här låten önskar jag att jag lyssnade på när jag hatade knark ännu mer än vad jag gör nu. När jag var kär i henne och jag satt på Gustav Adolfs torg och hade satt upp massa flyttkartonger för alla afghanska som inte får asyl. Jag hade skrivit stora banderoller. Det här är mitt hem. Symboliskt, eller hur? Massa flyttkartonger. Här är mitt hem. Hemskt är det, fy fan. Och det är ju det. Och så kommer hon förbi och hon skiter ju i att jag står där. Hon ska hem med sin hippie och knulla. Men det är ju så. Och då känner jag lite att jag skulle behövt lyssna på den här låten. För den är fan sanning. Den är sanning. Mm, så är det. Och vi har en från Nicaragua här idag, tror jag. Hello. I care about you. Okej. So I called you. Earlier today, twice, but I got scared, and I put my phone back in place. I put my phone back in place. So this Nicaraguan guy, do you understand? I put my phone back in place because I got scared. I didn't want to call her because but the reverb, it was nice. Keep it. But anyway, if I ever managed to call her, I would just tell her that this phone call concerns your fucking boyfriend, Hippie Johnny. He's always stoned. He's never straight. Always stoned, he's never straight. Why do you hang out with Hippie Johnny, huh? 2, 3 Okay. I know. You like him. Yeah. I like him too. He's nice. Yeah. He's cool. He's nice. Yeah, I mean, but just tell me, if you think these guys are so fucking deep, then why don't they take this place and take it straight? I'm straight! I want
straight and I want to take his place.